Edda Magnusson. Mm. I 2 år ungefär har du levt med Monica Zetterlund. Vad har du lärt dig av Monica? Och så mycket. Och av hela det här projektet. Så mycket av film som jag inte visste innan. Och så mycket runt omkring som jag inte visste skulle komma med. Till exempel den här efterbiten och prata om det. Så många olika moment och sådär. Så jag har lärt mig, träffat många fina människor och det har varit en bra tid. Mm. Och nu så ska snart svenska folket få se dig på som Monica också. Hur tror du de kommer reagera? Kan inte jag svara på. Men jag vet inte hur folk reagerar. Men jag hoppas det syns att jag har gjort det med, i alla fall jag och alla vi älskar Monica och har gjort det med mycket kärlek för henne. Och en hyllning till henne och porträtt. Vad har du varit mest förvånad över? Har du upptäckt någonting med Monica Zetterlund som du inte kände till innan du gav dig in i den här filmen? Inget chockartat. Jag visste inte, så jag hade inte så mycket fakta om henne. Så jag har ju läst hennes biografier och sådär. Och fått lite mer fakta sådär, vad exakt hon gjorde, årtal och att hon hade barn och att hon åkte till New York tidigt. Alltså det var mycket sådana grejer som jag inte visste om. Men vad ska man säga, den övergripande känslan och sfären runt henne är ganska oförändrad från när jag var liten. Mm. Och när jag lyssnar på den här musiken, speciellt Waltz for Debbie-skivan som är min favorit, så är det precis som att den här resan knappt har hänt, för att det är så fortfarande samma sak när jag lyssnar på det. Jag tycker det är lika fint fortfarande och lika magiskt när jag hör det. Du vet, Per Fly, regissören, han var ganska tydlig med att han skulle inte ha en sångerska som såg ut som Monica Zetterlund för den här rollen. Nej. Vad gick fel? Hur blev det så här? Ja, han fick för sig att ändra sig, antar jag. Tycker du själv att du är lik Zeta? Jag skulle, som jag sa, när jag ser på vissa grejer i filmen så kan jag säga, där fick jag faktiskt till någonting som påminner på munnen ibland. Eller någonting som jag hade övat in som jag kan se själv. Är ganska likt i vissa scener. Men utseendemässigt så vet jag inte. Lite olika personer och olika utseenden. Dialekten är ju inte din normala då. Värmländska Hagfors blandat med Stockholm. Hur tränade du för att få till det? På många olika sätt. Jag läste högt och spelade in mig med min iPhone. Och jag läste högt som en sån här sagobok för mig själv. Och hörde sen hur det lät och prova igen och så om det gick framåt. Så mycket sånt där självstudier liksom. Flyttade hit, Stockholm, där jag fortfarande bor, för jag trivs bra här. Flyttade hit och pratade med teamet faktiskt. Bara dem. Jag kunde bara prata rikssvenska faktiskt med dem som jag jobbar med, för att det var märkligt att träffa nya människor och lura dem på sätt att man är någon annan. Så jag umgicks mycket med teamet och pratade rikssvenska med dem. Och gick runt och beställde kaffe latte på i city. Ja. Så lärde hon dig röka också, Monica Zetterlund? Ja, allt för konsten. Jag var tvungen i 60-tal och mycket, mycket jazzklubbar och sådär på den tiden. Och fick man offra sig lite. Hur känns det? Nu är det bara dagar kvar till premiären. Hur kommer det vara att se filmen tillsammans med en massa andra människor? Du har ju sett den själv och har levt med detta som sagt länge, men nu smäller det. Mm. Oh my god. Jag vet, som sagt, jag har inte gjort det än, så jag vet inte hur det kommer kännas. Men jag är bara glad. Ju mer tiden går så känner jag, gud vad har jag varit med om för grej. Sådär. Så det ska bli en stor fest med alla som jag inte har träffat sedan inspelningen vissa. Och vi kommer samlas där och det blir kul. Fira. Mm. Fira. För nu fick rollen firarum ett ostron. Hur firar du nu när det är premiär? Fira med till då, mitt andra ostron.